lektion nummer 9 som är en fortsättning på lektion nummer 8. Vi ska jobba med ceremonilåten. Och där hade vi en stråkföring som var ner, upp och ner. Tillbaks, ner, upp och ner. Och jag sa nog också att melodistämman, första stämman, den har någonting som man kallar för en upptakt. En tjuvstartar. Låten går i fyrtakt, men man räknar bara till tre, för på fyra så startar melodin med A, B, C's. I ett uppstråk, alla tre. Och sen kommer ljusa D. Inte mörka D som i tredje stämman, utan ljusa D. Och då är det ner, upp och ner. Så den klättrar från A, B, C's och så D. Ner, upp och ner. Och sen klättrar den likadant på D-strängen. D, E, Fis, G. Och sen klättrar den baklänges på A-strängen. Då börjar den alltså på ljusa D. Och klättrar neråt. Och så likadant på D-strängen. Och där har vi halva låten. Alltså en uppklättring på A-strängen. Och upp och ner när det gäller vänsterhanden. Då är det alltså upp är mot ljusare toner. Och ner är mot mörkare toner. Det här är mot ljusare. Och det här är mot mörkare. Så att det börjar med en uppklättring på A-strängen. En uppklättring på D-strängen. Och en nerklättring på A-strängen. Nerklättring på D-strängen. Och sen är det repris på alltihop. Samma sak en gång till. Uppklättring på A-strängen. Uppklättring på D-strängen. Nerklättring på A-strängen. Nerklättring på D-strängen. Så. Här kan du ta en paus och så öva på det. Öva på halva låten. Så. Andra halvan av låten börjar med en uppklättring på D-strängen. Stråkföringen upp, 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 ner, upp, upp, ner, hela tiden på varje grej i låten liksom. Andra grejen som händer då i andra delen, då startar den här uppklättringen på E. Pekfingret trycker ner mitt på tejpen för pekfingret och då blir det... Sen kommer en uppklättring som startar på Fis.
nästan på ringfingrets type. Och så kommer en uppklättring som börjar på G. Ringfingret mitt på typen. Och då hamnar man på sis. Nästan på ringfingrets type. Och sen är det lika som från början. Uppklättring på A-strängen. Uppklättring på D-strängen. Nedklättring på A-strängen. Och nedklättring på D-strängen. Där är hela låten. Det är alltså en uppklättring på A-strängen, en uppklättring på D-strängen, en nedklättring på A-strängen, en nedklättring på D-strängen och så alltihop en gång till. Upp på A-strängen, upp på D-strängen, ner på A-strängen och ner på D-strängen. Och så kommer del två i låten. Upp på D-strängen. Och upp, men med start på E. Och så uppklättring, men med start på fis. Och så uppklättring, men med start på G. Och så är det lika som från början. Upp på A, upp på D, och nedklättring på A, och nedklättring på D. Och sen är det slut. Nu spelar jag låten en gång och säger tonnamnen. En, två, tre. A, B, C, D. D, E, fis, G. D, sis, B, A. A, B, sis, D. D, E, fis, G. D, sis, B, A. G, fis, E, D. D, E, fis, G. E, fis, G, A. Sis B A. G fis E D. Och den svåra delen i den här låten, det är ju B-delen, andra delen av låten, som börjar med en uppklättring på D-strängen. Och sen samma uppklättring fast man startar på E. Och då blir det E, fis, G, A. Samma stråkföring. Och så startar man på fis. Fis, G, A. Här får man en strängväxling mitt i de där tre. B. Och så startar man på G. Och då får man också en strängväxling i de där tre. Alltså strängväxling i de där upp, upp, upp. Upp, upp, byt sträng. Där har vi svårigheten i den här låten. Men det fixar du. Nu gör jag så här att jag spelar låten utan att säga någonting. Och
Du kan försöka att spela med eller bara lyssna. Så småningom kommer du att kunna spela med. Men räkna med att du får backa tillbaks. Du kanske får backa tillbaks till lektion nummer ett. Och göra om och göra om och göra om. För det är så man lär sig att spela. Man gör om och man gör om och man gör om och man gör om. Och hur många gånger som helst nästan. Nu spelar jag ceremonilåt i D-dur. 1, 2, 3. Så där. Det räcker väl för idag. Tack ska du ha. Bra jobbat.